Jag var här 45 till 84 jobbade jag här i Hammerdal. Så jag trivdes bra med det jobbet. Arkitekten till byggnaden heter Folke Zettervall och han var SJ:s chefsarkitekt. Byggnaden har ju stått där väldigt länge. Den är över 100 år och kräver underhåll såklart. SJ var väldigt bra på att bygga robusta hus. De höll väldigt länge. Taket är väldigt dåligt skick. Det är ett papptak som läcker. Så det måste göras någonting nu. Om det inte ska gå riktigt illa för byggnaden. Det var så att när jag ska köra in lokomotorn så var det var snö på bromsblockerna. Så bromsarna tog inte. Så jag gled in här. Som tur var ju dörrarna öppna. Och jag tänkte nu far nog väggen där borta. Men den stoppade i alla fall. Det blev 2 märken efter buffertarna. De finns ju kvar än. Fantastiskt. Det här är minnes. Man var ju lite ängslig hur det skulle gå med den här väggen när man dundrar på med lokomotorn. Det var ju bufferten på den som tog rakt in i väggen. Hej! Jag heter Åsa-Maria Hedberg och jag tänker göra något fantastiskt av gamla lokstallet i Hammerdal. Häng med så ska jag visa. Och först och främst så måste taket på lokstallet lagas och skorstenar och plåtdetaljer fixas. Allt murbruk och tegel ska restaureras. Sen är det också tänkt att den gamla porten som fanns förr i världen ska återställas med glas som gick mycket längre ner än idag. Sen utanför entrén så kommer gårdsplanen att stensättas och 2 spårsnuttar ska läggas i. Det blir både praktiskt och snyggt. Här kommer man att kunna gå in och mötas av en säljdisk och ett litet mini-café. I verkstaden kommer det liksom att vara öppet så man ser rakt in och ugnar kommer att stå på olika ställen på ett mycket flexibelt sätt. En monumentalateljé skapas genom att man har en gångbrygga här där man kan arbeta stort i det här lila området och så en kurslokal innanför varmbonat med kakelugn i hörnet. Man kommer även som ni ser på den övre skissen kunna öppna upp för större sittningar eller ännu större sittningar om så skulle vara. Här där ni ser pilen kan man gå in till en pentrydel där man kommer att ha handikapptoa och en dusch för de som har jobbat hårt. Och en alternativ ingång från parken eller utgång. Sen blir det också en trappa upp till tornet. En verksamhet som Lokstallet tror jag kommer göra väldigt mycket, både på regional nivå och nationell samt internationell nivå. Det här är någonting som väldigt många konstnärer efterfrågar och behöver. En monumentalverkstad där man skulle kunna bygga stort, jobba stort, där det finns tillgång till det där som man faktiskt inte har råd med att liksom var och en ska ha själva. Det här är också någonting som kommer lokalbefolkningen till godo. Det kommer att bli ett samlingsställe. Jag tror att det kommer att bli väldigt många fina möten i Lokstallet som kommer att ge det lokala väldigt mycket. Det tror jag är ett av de vinnande koncepten med Lokstallet. Att det faktiskt har ett hjärta. Ja, det kan ju bli ett nöje att se hur det kommer att se ut. Sen då fixa det här med parken här och tomt. Ja, du får ju ganska stor tomt här då. Så det blir ju kanske roligt att planera allt det här. Det är väl kanske din högsta dröm just nu. Ja.
Jag tycker även att det är väldigt roligt att det här får vara kvar. Att rusta upp Lokstallet, det tycker jag är en fantastisk idé. Och självklart så kommer vi på Jämtlands Tunnbrödsbageri att ställa upp och hjälpa till med det. Vi tänker backa upp det där, självklart ska vi göra det. Jag tycker det här är ett jätteintressant projekt. Kultur med kvalitet vill jag kalla det för. Någonting som är udda. Någonting som kommer att sätta Hammerdal på kartan. Drömmen och visionen om ett nytt konstcentrum i Hammerdal. Självklart vill vi i Strömsunds kommun supporta och hjälpa till.